Oj, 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 stopp, så ja, här kommer det tjejer som ska spela med mig. Och en kille. Ja. Woho! Stånd då. Henne! Flera! Två till! Stopp! Två till då! Förut. Mätt och trött! Stopp! Så mycket snö där överallt! Men nu. Slå med. Tre mackor. Ja! Hej Kelly! Hej Kelly! Hej Kelly! Kelly, söt. Ja, då kör jag. Stopp. Jag var bara high card. Bunny, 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 playboy bunny. Nej. Stark tjej. Hans. Tur här. Coolingen. Coolingen Hattman. Jag. Där har vi. Skräp. Glasögon 2020. Kaninen. Söt. Jag har också kaninen. Jag tror också har kaninen. Det är fint.
Gå lige klar. Gå lige klar. Stella! Stella, hur mår du med det? Då är jag på. Ta dig 10 år. Frumpa. Bästa Bella. Ja. Rumpor. Rumpa kommer. Ja, jag åker ut. Stopp. Vad hänt? En har åkt ut. Skräp hög. Bort. Rumpkort bara. Hej. Fan vad trött jag är. Du är astrött som satan. Satan vad trött jag är. Aptrött rumpa. Gud, det är bra. Stoppa. Busig höjning här. Trångt i rumpan. Majestia. Makes. Sorry. Sorry, makes. Air soft. Little princess. Magnum. Vad har du? Party 5 år. Man lyckas bra göra karaktärerna bra där. Naturliga som man vill ha. Gud, vad är det här? Trött i ben. Jag har ätit så mycket. Ätit mackor med skinka och rökt ost och te. Stopp. Rumpor i det. Stopp. Peter. Rumpan.
var det yes. Höjer stålet. Ett till S då. Två par. Rumpöjning. Höjer. Kommer på rumpa. Trycker på fel knapp. De synar. Stånd. Yes! Höjer vi bara mörkare här. Rumpor höjer. Stånd. Jag bluffar lite och lägger ut jättemycket här. Ska jag ha 6000? Kuk. Trams. Ett, två, tre. Kommer det någon två här då? Ett, två, tre. Kommer en tvåa? Kommer det komma en tvåa? Får jag stege? Tror ni det är prinsessa här med mina namn? Astrut. Jag är så trött av att äta. Åh. Oh Jesus. Visst är det.
Vadå? Har du inte han sover? Fasen. Så gjorde det inget. Jag var inne. Nej! Tjen! Tjena! Tjejen måste vara kvar, ska jag. Askul att spela med tjejer. Ska du rädda? Du kan vara vapen också. Ska jag knäcka så långt? Knäck så gav han ändå. Två par. Rolling. Somnar här. Fan vad jag är trött. Så astrött att ha somnar. Jag har glömt bort spela. Somnar mitt i spelet. Vakna upp här. Hello. Har jag inga pengar? Skitskåre. Gud, jag tror det. Har jag inga skitskåre? Jag kan inte skitskåre. Stånga in. In med allihopa. Nej! Kom igen! Jag vinner! Jag vinner! Ett stav! Ett stav! Nej! Fan vad många hästar! Fan vad hög seger! Hög seger! Ett stav! Hög seger! Vem vinner jag då? Vem vinner? Stopp. Tjejerna. Hästen, vakna!
Vännen vinner, vännen vinner. Det är en tjejande ut. Jag somnade. Och skönt att sova, sova. Powernap. Och spelade igång för fan, jag kommer väl somna mitt i det spelande. Vem vinner? Ja, det ser jag. Det är Orlin där, med en tjej springer förbi. Stånd, det ser jag. Lilla bygg. Så.
Han vinner. Hur långt var det? 15. Där. Så. Jag vann tyvärr inte den här gången. Fler gånger. Nu är det vis.